Tjena och välkommen till Mysterier och idag så tänkte vi försöka slå mot Witheren på TJ-craft. Vi har typ suttit hela dagen och försökt skaffa Witherna och nu är enkeln klara. Och vad fan gör du med micken? Men fan. Okej, okay, så vem tog med sig Soulsand? Give me Soulsand. Nej, nej. De tar jag hand om. Ge mig dem. Du får lägga ut huvudena. Ja, men okej då. Nej. Så har vi de här. Och så kan, har vi förberett oss med bra amorf utan hemma nu. Ica Baus! Nej, du tog ett huvud. Give me that. Jag har inte råd med någon armor. Kör vi då. Ja, förlåt om mitt internet kanske är dåligt, men vårt internet hemma är lite dåligt, så jag kör på mitt mobilinternet, eller 3G-internetet. Oops. Förlåt. Så här har vi byggt också våran pilskyttebas. Som antagligen... Som snart kommer vara borta. antagligen har sprängs bort sen. Men ja. Okej. Okay. Okay, vad ska vi spåna? Ja, vet fan. Vi spånar han vid heliga vattnet här borta. Jag tror den här videon kommer bli rätt så lång, så jag får klippa upp den i några delar. Okej, okay, sätta ut den där. Okej, okay, och sen tycker jag vi ska springa till basen där borta. Okej, okay, är ni beredda? Vänta, jag går dit. Ja. Och jag är redo. Ett! Jag vill kolla på, jag sätter spånaren. Kör! Två, tre, spring! Spring! Lucky bitch! Okej. Vänta, nej, nu håller han på att hitta. Ja, okej, han sprängdes inte ur marken. Men... Nu kör vi! Jävlar! Min lilla... Helvete! Ja, vi tar den här lätt, tror jag. Han har inte skadat den så mycket. Ah, shit! Förlåt! Vi tar han! Han är så död! Vi fick... Vad fan vi fick jag så lätt? Fy fan, vad bounce! Ge mig stjärnan! Okej, där blir nog inga delar. Ge mig stjärnan. Ge mig stjärnan. Ja, fan vad grymma vi har. Vi gjorde fan så här en winner. Det var ju snabbt ju. Snabbt och smidigt. Det där ska ju fan göra fler gånger. Men vänta, man fick ingen XP av honom va? Nej. Men fick en stjärna. Då måste vi ta, men nästa får fan bli Ender Dragon egentligen. Men det här videon blir inte så värst lång. Nej, får nog ta fan och göra något mer. Vi får ju typ göra en bacon. Nu sticker vi hem. Bacon. Nej, jag tror det kommer bli delat med det. Åh, han dör snabbt, boom. Alltså nej, han var... Jag tror det var fan mycket svårare, vad fan. Ja, vad menar du? Jag tror man behöver obsidian och glas behöver man för göra en beacon. Jag har obsidian och jag har också glas. Okej, ge mig det så bygger jag en liten bacon. Jag får säga bacon. Annars jag tror det, men jag så. Ge mig dem. Fuck, vi har en netherstone nu. Fan vad grym jag är, boss ja. Jag fick ha en boss, det där var fan boss. Det tog jag en på dejten. Ja, alltså hur länge har du filmat? Ja, jag har filmat i 2 minuter, känns som. Alltså, vad fan? I bausk alla så här, du vet. Ja, nu glömde vi lite saker där borta, men ja. Det du skulle kunna göra är bara ge mig nederstaden nu, så kan jag bara sätta den här i mitten, så är jag klar med det. Jag tänker göra det, för jag är bausig. Ge mig den. Du, hemma nu, hör det jättelågt. Jag har annars receptet färdigt framför mig. Men jag ge mig den! Jag tänker krafta det. Tackar. Jag vet hur man gör det. Så ska man göra. Och så. Nej, man behöver diamond va?
Så, nej, för jag har den i min hand. Vad fan, nej! Fan, vad fin den är. Hemma nu, man hör det jättelågt. Men kom ihåg att vi borde göra blockerna nu, ja. De är jättejobbiga. Hemma nu, man hör det skitlågt, så du vet. Och nu hör man inte det alls. Ja, vi kikar. Ska jag starta om mitt Skype? Okej. Okay. Ja, okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Nu ska vi börja göra till blocks. Jag har inte alls tillräckligt blocks för att göra någonting. Det var inte jag. Jag lovar. Varför tycker min mobil att den ska hålla på att lysa som en himla babian? Han är en lysande babian. Vi gör en iron blocks. Va? Vad fan tog du den vägen? Jaha, så. Okej, det var en. Jag hoppas det verkligen inte att du pratade om att det var beaconen som försvann. Jo, det var det. Men då kan jag spåna fram en i game mode. Hej. Tja! Jag hör det fortfarande lågt. Da! Ja. Jag sover i din säng, har du något problem med det? Ja. Du borde fan lägga till epic musik när vi fightar. Ja, det ska jag göra. Typ såhär jävla Star Wars musik. Jaha. Om du vill fighta som henne. Är det bättre nu, eller? Ja. Ja då. Vi måste hitta så mycket iron vi kan nu. Varför? Vi måste göra beacon blocks ju. Det finns en jävla massa hinkar där, för de är liksom gjorda av iron. Ja. Det var ju bra gjort. Jag typ har sett sammanlagt en stack med hinkar, så det måste ju ha varit typ tre stack med järn som har gått åt det. Förlåt. Oh, jävlar! Va? Jag gick in i ugnrummet, och då var det bara full med massa monster typ. Just det här ska vi berätta om kanske. Det här var en speciella ugnar. Och hur man använder dem är, för jag har fått på lite med kol här borta för mig. Nähe. Ja, men kan jag visa guiden här? Ja, kolen där borta. Var min kol? Vi får hitta kol. Fall, kol där uppe. Det ligger kol där uppe. Nej, gör inte. Jo, i maskin. Aha, okej. Okay, aha, det gör det samma då. Men jag stoppar in kolen i den här och så åker den in där. Det man vill bränna, lägga upp den i den här och så åker in automatiskt. Men då bränns, då hamnar det i den här lådan här nere. Så man kan bränna 5 stack. Va? Ja, egentligen mer. Vart tog du vägen? Så kolla här då, kolla. Bränna på brännare. Ge mig. Hörrni! Fest hos Teddy! Woo! Nej. Jo. Åh, det där är tyst ju! Ja. Nej. Ja. Jag tog inte ironet som var där i. Nej. Så kastar du fram det. Jag går och kollar i Sturus hur som man har någonting i sina ögon här. Men den här gubben är fortfarande kvar. Ja, men vem fan var det som byggde den? Vad vill du? Ja. om ni vill se mig när vi bygger den, kan ni gå in på TG-kanalen, för där har vi lagt upp en video. Och sen har vi byggt en elefant som kommer stå för alltid. Ja, den finns också med. Ja. Video.
Okej. Okay. Jag har snart dött 60 gånger. Jag känner mig hedrad. Fan, är ni privatat de jävla idiotjävel? Vad ska vi ha bikunden förresten? Typ ja. försöka heden i center. Nej, alltså vi borde försöka fixa typ 4 till, eller typ 3 till, så kan vi ha typ... Ja, de men vi ska, den första kan vara här tycker jag. Ja, där. Ja. Nere i marken väl, ja. Just det, jag glömde mina saker i Warp Weeder. Ah, jag attackerad! Aj! Var? Oh, han stod framför mig. Vänta, Det ska bli en rätt så stor pyramid tycker jag. Yep. Ja, men rätt så lågt igen. Nu då? Bra. Ja, men det är för att jag pratar ibland högt och ibland lågt, det är därför. Det säger alla. Ja. Oh. Det är för att det brukar vara så. Här är det en chant med en timer. Lol. Varför har jag det? Ja. Ja, säg det då. Det är bara jag kan ta den. Iron ore. Jag måste stycka och inte så mycket men som möjligt. Men vi ska ha speed som effekt tycker jag. Ja. Fett vi måste fan fixa... Eller, ja, vi borde typ ha en dubbel och så jag kan typ ha haste 2. Och sen om man har effektivitet 5, då går det snabbt som mini. Ah! Vänta, det måste, jag vill bara räkna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, allt som en fyrkant här, ja. Ja, det måste vara en 1, 2, 3. Jo, men 1, 2, 3. Jo, det är exakt så här. Bra. Fast vi måste ändå längre ner, typ. Ja. Jag tror att vi ska... Kanske ett till efter det här, kanske. Ja, men det spelar ingen roll. Det blir bara, vi måste ha yta att stå på. Så. Så här får vi börja gå ner och börja mina då. Mm. Men, ja just det, vi behöver göra det. Tänk, ja. Tada, vi klarar. Men jag kan börja gå med in om du vill. Vart är min pickaxe? Men fall, jag tycker vi ska spela in. Tack för att du kollade på den här videon. Tyvärr för... Ja, förlåt för att det inte blir sån här stor mäktig match med Venom Wither Rolls. Det var inte lätt att slå han. Det var inte vårat fel. Ja, så. Ja, det var... då.